fått två gaming. Idag ska vi testa salty lakrits. En ny rast som har kommit. Ja. Mm. Jag älskar lakrits. Det är gott med lakrits. Mm. Femma, femma. Mm. Sjubom. Mm. Nej, men gå in på följ Gisse Sweden. Vi har lagt ut många... Eller, det kommer det, många klipp. Det kommer komma med. Många klipp. Många bra klipp. Missa gärna inte det. Nej. Sån. Så ni har inte bra så nej. Prenumerera gärna på Hoffa 82 Sweden. Så. Gilla, prenumerera, dela kanalen vidare. Ja. Gå gärna in på en Cobra 7799 ja. Också. Prenumerera på den kanalen. Ja, gör det. Får ni ha det så bra så länge. Då hörs vi. Ja, hej. Hej. Den var på också. Var den på? Nu får jag gå och se vad de gör där borta.